framåt. Ja, vad kan du för dansa? Visa publiken, vad kan du göra? Ja, jag
alltså. Kom igen här, hittigt. Det här var våra fyra vänner som ni kanske inte känner. Den här har jag gjort idag på studion. Massa roliga rytmer och...
Nu är något som blinkar där, så nu är det snart slut. Va? Pausa där om vi ska filma. Ja.